Hej och välkommen till dag nummer 24 dagar och fixar det. Vi kör det till Sahara, Fredrik Blaka, Fredrik och Viofika. Men förhoppningsvis så blir det inte lika misslyckat som förra gången. Förutom att en av sakerna varit bra, en varit ok och den sista har varit så hoppas jag alltid på det bästa. Men idag så kan vi hemmagjord dime och hemmagjord knäck. Så häng med! Och vi ska börja med diamond, så häng med till köket! Första steget är att blanda upp 2 deciliter grädde i en kastrull samt 2 deciliter ljus sirap. Väldigt segt flytande, men vi ska få ut det! Sist men inte minst, 2 deciliter strösocker ska även i denna smet. Och nu ska vi bara låta det här koka upp tills det blir antingen klara kulprov som ska visa sen eller tills det börjar mörkna. Och nu medan det kokar så är det bara röra om så att det inte fastnar i botten och sen bara tills det blir mörkare, men det blir väldigt varmt. Väldigt varmt, så ta vara på det. Och för att kolla ifall kultesten fungerar så tar du ett glas med kallt vatten, fyller det lite granna, tar lite av din knäck och blir det små kulor i den så är den klar och redo för att bli knäck. Sedan så lägger du bakplåtspapper i en form och sedan bara häller över din och då låter det hällas över. Och nu när du hällt över den så är det bara ta det till ett antagligen kallt ställe. Jag tänker ta altanen för vår frys är full. Och till nästa steg så ska du göra ett vattenbad. Då börjar du med att fylla lite varmvatten. Sedan ställer du din kastrull på locket och sätter på den. Och det viktigaste är att den inte ska koka utan den ska småputtra lite. Så tänk er skjutning. Och medan vi väntar tar vi fram vår choklad som har minst 35%, den har 37. En tallrik och börjar finfördela chokladen. Gör lite mindre rutor av för att kommer att smälta fortare. Och nu ser vi att vattnet har börjat koka, då måste vi sänka värmen. För om vattnet kommer koka så kommer chokladen bli grynig. Och det vill vi inte ha, så vi måste sänka värmen och sedan ställa på vår choklad. Och så är det bara att hälla över. Och nu ska den återigen ut på altanen, bara så att den hinner kylas ner innan dags för nästa steg. Och så då låter den stelna ute i kylskåpet eller frysen, och altanen beror på vad det är för väder, vind och väderlag. Liksom, altanen är ju mycket kallare tills man fryser där. Då får man ställa ut på altanen. Och så tar vi våra kniv och ska skära små rutor. Men jag är lite svag, men jag löser det. Lite hårt så nu får man hugga sig lite igenom, men det är tur att det är så starkt som jag är och handlar. Och sedan när man har gjort lite små bitar så här och hackat och huggit beroende på hur starkt man är, eftersom att jag är ganska svag så måste jag verkligen hugga, men det är sånt som är här i livet. Man är lite svag ibland så det är bara att lägga över till sin lilla bitta här. Och då är det bara att liksom lägga över dem, lägga på sin lilla fat och se till att jag har fått någorlunda fina bitar. Och vissa bitar är lite finare än andra, men det är bara som man får ta, det är livet. Och jag känner att vi måste ändå provsmaka en liten bit för att se om det blir gott. Så att, om jag ska vara ärlig, smakar det typ som knäck fast med choklad på. Så liksom, inte riktigt dive, men lite fint julgodis här i juletid. Och så här blir resultatet. Nice bitar, hårda, knapriga, mycket choklad och liksom, de ser bra ut. Tack för att du följde med idag. Det här är hur man gör hemmagjord dime. Vi har tyvärr inte med knäcken. Liksom så får det bli, så det får bli en annan video. Så hoppas vi har det så bra. Så hörs och syns imorgon. Puss och kram.